Under åren i Tre Kronor så vet vi att det är många brödrapar som har kämpat hårt tillsammans. Till exempel Tvilling, Salming, Husko, Lundqvist, Tjärnqvist. Listan kan göras lång. Men under årets hockey-VM så är det bröderna Kempe som kamperar ihop. Adrian, det är din bror med här under årets VM-turnering. Säger du om det? Det är roligt. Kul att vi båda fick chansen att vara med. Länge sedan vi spelade ihop, så att det var riktigt kul att vi fick veta att vi båda skulle vara med. Så att vi var ruggigt laddade och väntar länge på det här nu. Hur känns det att ha lillebrorsan med så här? Ja, det är jätteroligt. Vi har inte spelat så mycket ihop i samma lag förut, så att det är verkligen skoj att kunna göra den här. Har ni spelat ihop tidigare? Ja, när han var i J20 i Modo så kom han upp där ett tag när jag var min sista säsong i Modo. Så några matcher har vi gjort ihop. Vad är Marios styrkor? Han är teknisk, riktigt bra på skridskorna och har blivit en lite mer... spelare som kan både spela offensivt och defensivt under den här säsongen. Och han är väl först och främst väldigt teknisk, jag säger. Har någon svagheter? Jag vet inte. Ja, det är klart att alla har svagheter, men teknik jag får väl säga. Vad är Adrians styrkor, tycker du? Bra skridskoåkare, han bra size, så han har förmågan att kunna dominera ute på isen, och när han gör det så är han verkligen en bra spelare. Svagheter? Lite ojämn skulle jag säga. Han, som jag sa, när han väl dominerar så gör han det jäkligt bra, men sen kanske han kan försvinna lite då och då, men det är saker som säkert kommer med åldern, ska jag tro. Ni bor även ihop, hur funkar det? Och det funkar ganska bra, tycker jag ändå. Vi var lite chockade när vi fick veta att vi skulle bo ihop. Han är ändå en av de äldre i laget, så att, jag tycker ändå att det funkar ganska bra än så länge. Han styr väl och ställer lite som han vill, men jag får bara hänga på lite grann. Han är ganska lugn, så jag behöver inte liksom springa och jaga han och säga till han så mycket saker, men det är lite grann kanske, lite små saker som man får hålla koll på. Det är skönt att ha med sig brorsan nu då, så han kan stå upp för dig liksom. Ja, exakt. Nej, det är bra att ha med, så han kan styra och ställa lite som han vill, så får jag bara hänga på.